Då är kameran igång. Kör ifrån en GoPro 8. Och hej och välkomna till morgonsyn. Vad händer nu idag? Vlogglivet. Dags igen. Nu håller jag i en GoPro Hero 8 som jag har utvecklat till. Nu sitter jag i bilen, har klivit av ett dygnspass. Har varit hemma nu och laddat om i typ 2-3 timmar. Nu ska jag till köket. Eller jag först ska åka och handla och sen ska jag till köket och laga så mycket matlådor jag kan. Jag ligger ju en dag efter. Jag brukar laga typ förbereda nästan tisdagar. Laga onsdagar och torsdagar och sen för att leverera på fredagar. Idag är det då torsdag och jag har inte ens börjat, så att jag ligger lite efter. Men jag jobbar mycket inom vården den här veckan, vilket är unikt för jag har börjat jobba mindre. Så jag tror att det kommer bli leverans typ på lördag eller på måndag, beroende på, för jag kör dygn på fredag och på söndag också, så tappar jag hela 24 timmar där. Det är de 5 rätterna som vanligt som ska lagas, och det är 1 eller 2 veckor kvar tror jag innan jag börjar med mina 5 nya. Kameran bara då ska jag snurra på dem sen. 5 ena veckan, 5 andra, så får man välja vilken de vill käka. Men nu ska vi iväg och rulla till by the way, har ni sett Farmen? Jag har precis börjat kalla, jag fick tips av Daniel Kristensson. Han och Emma kollar på det, och jag och syran, för jag bor med henne just nu. Vidare mer om det sen. Vi har precis börjat kolla, hur bra som helst. Så att jag var faktiskt hemma nu, bara käkade lite, kollade ett avsnitt, andades. Det är viktigt att man andas i såna här dagar när det är mycket att göra. Så vi rullar bort till mataffären, och jag hoppas att ni tycker det är lika roligt som jag att vara tillbaka på YouTube och släppa någonting lite då och då. Franska. Andreas bror. Allt handlat. Ja, det var inte mer än så. Nu ska vi till köket. Dags för en liten uppdatering. Jag är inte, har inte varit själv nu. Fan, är bilnyckeln? Nej. Jo, den ligger här. Snälla, så att den ligger här. Nej. Nej, precis. Naturligtvis ligger den inte här. Jag måste springa upp igen. Vänta, återkommer. Jag, som sagt, jag är inte själv där inne. Så att nu har det varit jäkligt mycket snurr och fix och trixe. Han frös fast där. Ja, min bil är ju en enda stor pantpåse typ. Jag har så jävla mycket pant i. Och sen är jag den som delar, har precis delat ett klipp som jag tycker är så jävla bra, som handlar om miljön. Alltså din omgivning, hur det påverkar liksom den du är och dina resultat i vardagen. Så det är bra att man föregår med gott exempel. För hade jag haft en helt nystädad bil, då hade jag bara, jäklar, det här är jag värd. Fan, det smittar av sig på det jag gör, och det smittar av sig på vad jag känner och allt sånt där. Men kommer in nu i liksom pantbilen, då blir man lite så här, man blir lite panto, och man blir så här, lite seg själv. Det och efter gymmet. Statusen var i alla fall så här att jag var inte själv där inne, utan det har varit massa spring, så jag inte kunnat filma så mycket. Men nu har jag förberett all mat. Alla biffar har jag liksom lagat ihop, gjort bollar till. Så de bara ska slängas på stekpannan och mosas ihop sen. Jag har fixat laxen med salt och gräslök och skivat upp dem. Mätt upp pasta, ris, sötpotatis. Det enda jag inte har gjort är att skärt upp allting till salladen. Så att nu har jag gjort allting klart. Så nu ska det bara tillaga, så det går ganska snabbt. Och sen ska det kylas ner. Det tar lite längre tid. Och sen ska det läggas i lådorna. Men nu är det rast. Skönt. Bestämmer det själv. Och nu valde jag att ta en rast. En gymrast helt enkelt. Jag hade velat komma iväg lite tidigare, men det blir alltid att man står och surrar så jävla mycket. Så nu ska jag åka till gymmet och köra ett bra pass. Och idag vet jag inte, jag tror jag ska köra lite tunga marklyft. Kanske någon frivändning. Och bara hålla igång. Så att, och som jag sa förut, jag vet inte om jag sa det förut eller inte, men det gäller, man har så jävla mycket, då gäller det att inte stressa även om man har mycket att göra. För att om jag börjar stressa och tumma på saker,
då blir det ännu sämre. För att i vanliga fall så åker jag hit och har mycket, hur mycket som helst att göra. Och då står jag typ i 8-12 timmar och bara maniskt lagar mat. Och bara skiter i att träna, ta hand om mig, käka. Allt sånt där. Bara för att jag vill bli klar med mina matlådor. Och på sikt så håller det absolut inte. Och visst, då, så här, oftast när man snackar om sikt och arbetssätt och sånt där. Och stress och ergonomi, alltså hur man arbetar med kroppen. När man ser på sikt, då pratar man ofta så, men hur du gör nu, det påverkar vad du gör när du är 40. Alltså om jag gör samma sak dåligt nu när jag är 20-30, det kommer liksom slå tillbaka, kanske inte under de här åren, men kommer komma sen. Men jag känner att när jag stressar så här som jag har gjort vissa dagar här i köket i de här 12 timmars passen, alltså jag känner att det spricker redan typ samma dag eller dagen efter. För att jag bara, det här håller inte, jag håller redan på att fallera. Och då ändå jag kanske väldigt stresstålig och väldigt så här, fysisk god form för det jag gör. Men jag känner hur viktigt det är att även om det är mycket som idag. Hade det här varit för 2-3 veckor sedan, då hade jag bara stått och nött käk här och börjat lagat nu direkt. Men nu andas jag och sen ska jag till gymmet och liksom jag måste för att det ska hålla längden. Och jag tycker det känns skönt. Det blir jag får en helt annan liksom slagvinkel på mina uppgifter och på den vardagen som jag vill erhålla och leverera. Främst för mig själv, men sen för att kunna hjälpa alla som ska ha käk nu då. Det var lite om det. Att ha kontroll på grejerna. Så att gym nu och sen ska vi tillbaka och då kan jag filma lite mer, för då är jag själv. Då är det fest. Kanske man lagar det bara. Nej. As tråkigt skämt. Vi kör på det. Vi ses på gymmet. Då är man tillbaka i köket igen efter gymmet. Det kom lite folk, så jag kunde inte känna att jag inte ville filma så mycket. Inte för att jag inte ska synas, men för att det var folk, så jag vill inte filma dem så mycket. Ny keps, Sundsvalls fisk och logistik AB typ. Sitter jävligt fint faktiskt, som man har fått liten arbetsförmån här. Som jag sa innan så har jag förberett allting. Och det är här. Den här ska vi inte ha. Den åkte in där av lite akut. Här har vi förberett ris för kycklingen och sen för fisken, pastan. Och här har vi för tacofärsen, har vi lax som är så här fixad och klar. Pang pang boom. Där har vi biffarna. De ser just nu ut så här. Där har vi biffarna, just nu runda bollar. Lite vitlök, lök, kryddor, etc, etc. Stänger vi den där. Här har vi kyckling för Tina, kyckling till salladen. Lax, en till med lax. Här hade vi sötpotatisen färdig. Och här måste det vara, om jag inte missminner mig rätt, så har vi kycklingen. Det där utgår från den här gången. Hur många ska ha vad och alla, vad heter det? Närings
ämnen i dess råa och torra form. Så att in med den där. Nu ska jag också äta en matlåda här. Maskinen. 150k. Fan som du. Jag höll på att glömma att ta ut såsen. Det jag själv har sagt till alla andra. Glöm inte att ta ut såsen för den ska ätas kall. Okej, okay, jag glömmer. Lyft kycklinglådan. Inga konstigheter. 2.30. Man är så här, fan det är som dubbeljobb. Först ska det upp i temperatur, sen ska det ner i temperatur och sen ska det upp igen och sen äta. Så det går ju liksom så här. Vilken jävla keps egentligen. Så att idag kommer jag använda de här två ugnarna. Vi kan sätta på för vi ska börja med riset. Riset kör vi bara på ånga. Vi kör på 100 grader och vi kör på ungefär 35 minuter. Vad händer nu för någonting? Nej, håll vi in här kanske då. Så, tack. Det var det här vi skulle ha. Ingen jävla trams nu. Nu håller den på att förbereda sig. Och samtidigt så kan vi ta den här ugnen, sötpotatisen. Och den brukar jag köra på den här. 50, då har vi lite ånga men också lite värme. Och här ska vi ha, inte heller så jättevarmt egentligen, 115 för de här ugnarna. Och här kör vi typ 25-30 minuter. Startar vi igång den här. Nu sätter den här igång. Och så tar det en stund innan den kommer upp då. De här ugnarna får man tänka är lite, de är varmare än 170 grader hemma. Är kanske 130 här kanske med de här företagsugnarna. Det är mer ska företagsugnarna, restaurangugnarna. Den här ska användas idag för biffarna och tacofärsen. Och diska, det består typ 90% av tiden när man är i köket. Nu är maten klar och ja, vi börjar så. Så här ser det ut när jag brukar käka. Hur gott som helst. Och så lyxar jag det till det för att jag har redan druckit den. Ibland dricker jag Nocco, jag dricker inte så ofta men jag hade nu när jag förberett allting och sen åkte jag till gymmet, då tog jag Nocco. Oj, under tiden där, så att då får man inte ta en till idag. Så då köpte jag en Trocadero Zero för att lyxa. Lyx, torsdag. Lite update nu, 2 timmar senare. Helt ärligt så tror jag fan att det här är min, det är femte gången jag lagar. Och det är nog min bästa logistikdag hittills. Det har gått så jävla snabbt. Jag kom hit, visst nu hade jag förberett innan och det är 2-3 timmars arbete. Men nu har jag varit här i, jag har hållit på i typ 2 timmar och allting är färdiglagat och nästan allting är nedkylt. Det är bara, jag tror det saknas 3-4 grader på grejerna där inne och sen har jag här nere och det är samma där. Och disken under kontroll och jag har städat stora stekhället eller man säger så att fan jag är på hugget idag. Jag är på alerten idag. Push. Sidan. Kul att heta Andreas Modin idag. Jag tänkte köta på till typ, ni ser klockan kanske 10:08. Jag tänkte köta på till typ 12 och göra klart alla lådor. Men jag känner att jag måste andas för jag jobbar dygn imorgon. Så jag är borta det här dygnet. Och man jobbar ändå med, ska ju ta hand om människor så jag kan inte vara helt off psykiskt i huvudet. Så jag måste vara med. Så att när jag, det blir så här att jag lever, det här får kylas ner. När det är klart ska jag bara diskunna torka av bänkarna. Och sen så är vi nöjda här. Jag trodde inte jag skulle, ja det är sallad. Jag har inte börjat med salladen än men då lägger jag alla lådor på lördag för att när det här köket på dagarna typ 8-2-3 då är det upptaget av en annan verksamhet här. Så då kan jag liksom inte hålla på att laga ugnarna och köra ner kylningsskåpen och stå här och steka och ha med. Men nu när allting är färdiglagat då kan jag vara här och jobba ändå på morgonen. Så att då har jag inte bara från liksom 15 till typ 22-23 utan då kommer jag hit. Efter dygnet, jag slutar när jag slutar 9:30 där, åker jag direkt hit, kanske åker träna lite grann, ingen stress så. Åker, lägger lådorna,
Jag vet inte hur lång tid det kan ta, 2-3 timmar i 63 lådor. Och sen får jag se om jag kör ut dem redan då på eftermiddagen. Det vore ultimat. Och sen har man liksom kvällen fri från typ 5-6 eller 4-5-6 tiden. Alternativt är att jag får köra ut måndag kväll. De håller ju ganska länge med lådorna, så det är inte akut. Men jag jobbar dygn söndag också, så jag tappar ju 24-48-73. Eller är det så? 72. 72 timmar tappar jag ändå den här veckan. Visst, jag tjänar pengar på allt. Och jag tjänar pengar på det. Och så man kan betala hyra och mat på bordet. Men det är det här jag vill hålla på med. Jag tycker vi gör så här att vi kanske nöjer oss här, så tar jag väl vid på efter jag har slutat dygnet. Så att tills vi ses nästa gång ska jag köra hem nu, bara chilla, sova. Andi har ju tränat gym också, jag är helt jävla slut. Kolla de här klippen. Frivändning här, benböj där. Någon sa att jag hade för små jeans. Eller jeans, någon sa att jag hade för små shorts. Men det är bara att de här, mina gymshorts, jobbar jag i idag. För man måste separera på vilka kläder man har här och vilka man har kläder man har utanför här. Det kommer riktiga sån här tju-tju. Det kommer en kock-piké. Det kommer långbrallor. Skor ska köpa på egen hand, tror jag. För nu kör jag mina de här sjukt snabba. Och ändå lite om man vill. När man går ner, då åker de ju ner så här. Och så fastnar de typ här, så man går runt så här. Känner ni igen det här? Uppdragna shorts. När man är ute och promenerar på sommarna. Få sol, bli brun. Men jag tycker när man kör de andra övningarna, då. Alltså då kanske de är så här. Och då liksom kör man rygg eller bröst och sånt. Då är det bra. Vi ses på lördag morgon. Areoa. Adios. God dag, klockan är nu 2. Ni vet den här stressen som jag sa att man vill undvika. Det är precis vad jag har gjort. Jag körde ju dygn igår och kom hem vid typ 9:45 kanske. Men jag har bara tagit så jävla lugnt. Kollat lite tv, YouTube, sett något talang. Käkat typ 2 gånger nästan. Vilat en timme. Och inte stressat helt enkelt. Stress. Jag är här. Och stress. Här, vi är inte på samma ställe och det är jävligt bra. Nu ska vi ner mot gymmet. Är det bara jag som är lite så här? Man har jobbat dygn, man kommer hem, man känner sig inte så fräsch. Man ska åka och gymma, men man känner ändå att man vill vara fräsch, så att man duschar innan man åker på gymmet. Det är ett litet beteende som jag har märkt av att jag har. Jag vill gärna vara fräsch. Alltså när jag åker och gymmar, det är som att man åker och gör en aktivitet som, alltså en som, jag vet inte hur man ska säga, alltså man vill bara vara fräsch. Är det konstigt? Så att jag är ju nyduschad och asfräsch. Fresh and fresh. Och jag vet inte. För mig har det alltid varit naturligt att man ska vara fräsch på gymmet och inte liksom lukta, alltså inte för att jag luktar urk efter ett dygn så, men du vet, man känner sig bara inte on point. Ja. Jag ska ta på. Ja, varför det flimrar så
flimrar liksom svart som att man får epilepsi när man sitter och tittar på det. Jag vet inte riktigt vad det är. Den måste jag fan klura ut. Därför jag faktiskt inte, för jag filmar bara med GoPro:n här inne, så jag har inte filmat så mycket. Men det där var maten. Allt klart. Nu stod jag och gjorde ett val här om jag skulle stanna kvar 2-3 timmar till och fixa salladen. Och jag kände att nej, för jag ska inte stressa. Och det kanske låter mig att jag tjatar om stress hela tiden, men det är för att alltså jag är inte nära på att gå in i väggen eller några sådana grejer. Men det är för att jag känner skillnaden hur viktigt det är att inte stressa. Och jag har ju tid på mig på måndag morgon. Så då skär jag upp allting och slänger upp, jag tror det är bara 10 lådor med sallad. Så att jag gör det då och sen kör jag ut det på eftermiddagen där. Men ja, så här kan det se ut en dag i köket. Eller ja, en vecka i köket. Ja, det och så pendlar man med lite träning. Jag tror vi börjar här och sen så ses vi i nästa video. Har du kollat hela vägen tills nu, då är det bara en stor jävla shoutout till dig som stöttar. Hyllar så fan. Prenumerera. Nej, gör inte det. Prenumerera inte. Hej.